ABB följer aktivt sitt sociala ansvar och deltar aktivt i välgörenhets-, utbildnings och miljöprogram i Kina. Under många år har ABB-gruppens ordförande, verkställande direktör och medlemmar av verkställande kommittéer varit medlemmar i råd runt borgmästare eller guvernörsrådgivare i Peking, Shanghai chong och Guangdong. De föreslår aktivt framåtriktade strategier för att stödja den snabba ekonomiska tillväxten i Kina. Ja, det kan ju låta lite märkligt att hända, Men det finns många stora mysterier här i världen. Det svenska etablissemangets moraliska orientering är inget sådant mysterium. Det är eh, fredan. den 17 maj 2020. Och då, mina vänner, då är det dags. Då är det dags för fredagsmys. Ja, och som sagt det är mycket, mycket turbulent i vår omvärld och ja, vi kan väl konstatera för att börja med som vi avslutade med förra gången att det tenderar att bli tämligen omodernt av sina nationella säkerhetsintressen och datan med dem då lagrad på servrar stående i andra länder. Så kan vi börja för att knyta an till det här då. då. Och det är väl inte så mycket att diskutera om att serverparadiset Sverige med sin billiga energi som inte är lika billig för de allmänna konsumenterna. Ja, det har väl sett sina bästa dagar det här. Och omvärlden håller på att rikta in fokus på Sverige som del i den här jävla soppan. Svenska politiker pratar om restriktioner och sanktioner mot Kina. Det är alltså samma Kina vi inledde med här. Man skulle kunna tänka sig att det annars vore det enklare för politikerna att tala med en bolagsledning som ändå sitter i regionledningarna för olika delar och de stora delarna av Kina. Man skulle kunna tänka sig att det skulle kunna vara så. Men men, nu ska vi inte vara alltför raljanta mer i den delen, just nu i vart fall. Vi kan, ja, så att säga konstatera att vår favorit då, och det är en ganska bra, så att säga, exponent för den, eller det politiska etablissemangets art då, det är Hans Wallmark och möjligen en så att säga teatraliskt lagd och gör det här med flit för att, så att säga, för folk ska förstå hur dumt det är. Eller också gör han inte det och så att säga är en ja, bra exponent för vad de egentligen är då, då. Och det är varmt nu igen. Nu blev det sommar igen. Och eh, vi har beställt en AC. Den har inte dykt upp. Den var slut såklart. Ja, hur som helst. Vi eh, konstaterar att den politiska adeln i Sverige, etablissemanget, där, går samman för att hålla ihop det här jävla sjunkande skeppet. Och, eh, Ja, vad ska jag säga? Det går väl sådär, faktiskt. Det är utskrattat på de flesta håll och på Facebook-sidan, så och den undertecknas då för i alla fall, så är väl kommentatorsfälten ja, numera fyllda av ganska så välfunna sarkasmer. Jag ska säga. Det är roligt att se faktiskt hur det tar sig med språket på många håll. Och... Eh, det är inte alls dumt med det här med att raljera med olika företeelser. Och eh, som vi sa förra gången så är ju, så att säga, telekominfrastruktur och kraftförsörjning, det klarar sig utan religiösa åthävor och böjelser. Det går ganska bra till och med att göra det. Det är inte så mycket tro där utan det är mer så att säga faktisk fysisk verklighet som gäller. Och eh, däremot sådana här olika konstruerade trosmässigheter och så att säga som övergår till olika samfund i trosammanhang. De däremot klarar sig inte riktigt lika bra utan den här typen av fysiska verksamheter som telekominfrastruktur och kraftförsörjning. Och det gör gällande då att den ena dominerar den andra och så är det bara. Det är klart att de här olika loger och sånt här trams Numera trams i alla fall. Det kan ha haft en betydelse en gång i tiden men den tiden är sedan länge passerad. Sen länge passerad. Man kan säga att all den stund som telekominfrastrukturen kom att dominera informationsflödeshanteringen. Då gick den här typen av olika mystiska grupper, den, alltså som maktfaktor gick de i graven. Rakt av och ingenting annat. Och så har det förblivit sedan dess. De har inte återuppstått. Helt enkelt. Och eh, det naturligtvis tar så, här, tar så olika uttryck det här. Och vi kan ju i alla fall konstatera då att när... Svenska Dagbladet har ju en massa olika skribenter som skriver i Vår Herres hage då. För Vår Herres räkning och syfte. En av dem heter Fon Hall och är en tanta. Hon, eh, ja, hon skriver då att nu tvingas Saudiarabien att lyfta på slöjan. Nej, det är väl så att det fortfarande är MBS som bestämmer där. Och det är MBS som har drivit på det här för att sekularisera Saudiarabien. Och vi kommer tillbaka till det här senare i det här klippet om det här med att sekularisera islam. För att sekularisera islam det innebär ju någonting, så att säga, ur ett allmänt perspektiv, inte, alltså inte ur ett enskilt perspektiv, men även re, re, om religion i sig alltid måste förbli en enskild företeelse. Och då kan man väl i, i så mått säga att först måste man nog ena ihop islam en smula. För att kunna, så att säga, göra en inriktningsförändring på hela den kakan. För nu är ju, så att säga, fyller ju islam sitt syfte som det var menat då från 1920 när City of London, företrädesvis då med benäget bistånd ifrån Skandinavien och företrädesvis en familj då lyckades med det här konststycket att splittra islam och skapa då wahhabismen genom att skapa Saudiarabien. Och det gjorde man alltså för att kunna polarisera Mellanöstern och ställa då de här olika indelningarna emot varandra och till och med kunna använda den ena mot västerlandet och eh, kristendomen. Och det är där den här liraren som Albert Pike kommer in i bilden då och är, han är en mystisk frimicklare då och så. Men det här har ju liksom varit en längre planering och den sträcker sig längre bak i tiden. Det är liksom inte mer komplicerat än så. Det finns inga såna här eh, ja, hemliga grejer som funkar i verkligheten alltså. Men det är alltså. Det är fortfarande så att människans själ eller själsliga dispositionen är vad den är och självet är vad självet är liksom. Och självet är en ögonblicksbild av själen över tid. Det finns en massa sådana här bilder då, staplade längst fram och hela den här remsan över tid. Det är själen och själen är som alltså dynamik eller förändringen av självet över tid. Det är den själska utvecklingen eller förändringen. Och eh, det är liksom ingenting som är annorlunda från den tiden till nu alltså. Och man kan titta då så här, om, om Saudi nu så att säga sekulariseras och eh, ja, islamisk sunni fundamentalism frodas i Europa. men Borde inte det väcka en tanke någonstans? Vad är det här för någonting egentligen? Och dessutom är det ju som så att de här grejerna finns ju som open source på internet. Det är bara att läsa. Istället för att stå och gapa och skrika i de här gamla vanliga leden då, stå och gapa på och heja AIK eller heja Djurgården eller vad det är när man skriker för någonting. Eller heja islam eller heja kristendomen och så vidare. Och mänskliga värderingar är ju mänskliga värderingar och de är ju unika för varje individ. Så här. Så alla de här otygen med att försöka klumpa ihop folk, det är ju ingenting som någon har kommit på för det allmännas goda. Så är det ju inte. Det har ju någon kommit på av något annat skäl och det är för att vederbörande ska tjäna på det själv. Ingenting annat. Det är ju liksom inte någonting som någon har kommit på eller som Gud gav tavlor eller vad fan man försöker förklara det här med. Det är inte så alltså. Det är skapat av människor, det här. Det är skapat av människor och det är av människor som har ett syfte. Varken mer eller mindre. Och det måste man komma ihåg nu. Det här börjar bli svårt att förklara mer noggrant. Och <laughs> vi kliver tillbaka in i Sverige och när vi kan se då att till exempel en sån moralisk resa som Sven-Erik Alhem tillsammans med Peter Altin. De är ju kända av olika skäl. De har ju haft väldigt mycket medialt så betydelsefulla mål, de här två. Och den ena åklagaren och den andra försvarsadvokat. När de skriver att rättssäkerheten är hotad efter utpekandet av Skandiamannen, då kan ju vi konstatera hur lätt som helst att då är det opinionsbildning som står på agendan. Och det här händer av det enkla skälet att det finns saker som kommer att komma. Och eh, det kan ju se lite tunt ut när Petersson där, ja, Christer Peterson, och, och, ja, Palmeutredaren alltså, säger att det är då Stig Engström som har gjort det här. Och, men han skriver ju inte riktigt så, han har, eller han säger ju inte riktigt så, att han var skytten riktigt, det säger han väl inte så. Utan han, han talar ju om det här i termer av att eh, så det går att tolka som att han medverkar till det. Och det är väl så, kan man tänka sig, att han faktiskt har medverkat i det här. Och exakt hur förloppet har gått till det återstår väl att utreda. Men man kan också säga så här att eh, det här huset, alltså Skandiahuset eller före detta Thulehuset eller Thulebolagens, alltså försäkringsbolaget Thule. Det spelar nog en rätt så stor roll i den här frågan också. Därför att eh, det här var huset, det var alltså det hus där kärnan på Stay Behind höll till efter andra världskriget. Och i det här huset under andra världskriget, där sitter den här Charles Hambro. Han finansierar alltså Ghislaine, Ghislaine Maxwells pappa, Robert Maxwell. Och Robert Maxwell, han levde i alla fall när Palme blev mördad. Och han var alltså starkt anknyten till MI6. Helt säkert är det så. Och eh, han lär ju ha haft information i de sammanhangen. Den informationen har han med all säkerhet fört vidare någonstans. Och man kan väl säga att det ser ut att ligga i farans riktning att det är till Glenn Maxwell. Och eh, det är väl så, som jag har sagt hela tiden, att det finns, det finns uppgifter. Och de kommer att komma fram. Om de kommer ur det här då, så att säga, den riktningen, det återstår att se. Men betänk här att det här utspelet gör alltså Peter Altin och Sven-Erik Alhem häromdagen. Och de gör det naturligtvis av en anledning. De här två herrarna har ju naturligtvis sett kvickrättegångar, palmutredningar, Estonia utredningar och Gud vet vad. Och vet väl att den svenska allmänhetens förtroende för det här rättssystemet, ja, det är väl som Robert O'Brien säger, ungefär nationella säkerhetsrådgivaren i USA. Han säger att det här handlar om det svenska rättssystemet. Alltså, det svenska befolkningen har liksom förstått att det svenska rättssystemet, det är väl lite sådär kanske, eljest. Eh, möjligen skulle det kunna bli lite, vara lite förbättringar, eller vad jag säger som att införa ett rättssystem, eftersom vi inte har något. För att säga det, uttrycka det lite mer krasst. Och eh, vi kommer lite tillbaka till det här därför att det här händer häromdagen och det här första utspelet om det görs i Expressen som är Bonnierägt. Och det blir just inte mycket bättre av vad som händer senare men det kopplar vi tillbaka till då om en liten stund. Och eh, så hoppar vi över till USA då för att, de här, eller ja, vi kopplar dit och via den här Stay Behind-historien då, det är underrättelsetjänster det handlar om alltså. Och det är Five Eyes då i kärnan på underrättelsetjänstkollektivet. Och eh, naturligtvis de här strukturerna måste spräckas. Och då måste så att säga de grundorganisationerna som de här finns dolda i, då måste de också spräckas. Och naturligtvis så, Donald Trump har sett det här som sin uppgift hela tiden och därför kan man vara helt tvärsäker på att det han gör, gör han det som syfte. för det har det har man kunnat se redan från början. Och eh, Lustigt nog så hade han ju sådana saker som sådana vallöften också som skulle ovillkorligen innebära det här med Israels kollaps och så vidare. Och NATOs sammanbrott och, och att EU föll samman och det här och så vidare. Det, det låg liksom i korten om man bara förstod att titta på korten och så, se vad de egentligen betydde. Och eh, när USA nu lägger till Nord Stream 2 ordentligt för sanktioner då och dessutom turk-stream. Då är ju det är ganska säkert så att Recep Tay Tayyip Erdogan i Turkiet kommer finna anledning liksom att nej, det där är inte särskilt lyckat för oss i alla fall. Det, det är helt säkert att han kommer tycka. Och det vet ju naturligtvis Donald Trump. Och det är därför han gör så. Därför det här ska bli en, så att säga, en politisk en politiskt trovärdig spelscen eller ett utspel. Ja, det här måste spelas i ordning hela tiden och därför ser det ut som det gör. Och eh, vi ja, kommer bort då ifrån det här och så kommer vi in igen. Och vi vet ju att ekonomin är skuldmättad och då kommer ju de här koronorna eller coronan in då. Och Det kan ju svensk komma ihåg det att den här är Edlin lin som upptäckte den här koronan på solen 1941. Va? Och Det kan ju vara lite sådär lustigt att det är, det är mycket svenskt alltså, inblandat i de här grejerna hela tiden. Och när det gäller 5G så saknas ju inte svensk inblandning så mycket i alla fall. Och det visar sig väl då att det har till och med varit då förslag uppe i riksdagen om det här 5G gällande barns rätt till skydd mot strålning och från elektronisk teknik under skoltid och så vidare. Och det här har man då så att säga, knuffat undan så mycket man har kunnat. Det finns alltså i alla fall belagt det till delar, ska vi säga, hur skadligt det här kan vara. Och det är som vi har sagt hela tiden. Det ligger ingen liten fördel i att man verkligen utreder det här och att då vår politiska adel skulle göra det på eget bevåg. Det är helt uteslutet. Och eh, om den är korrumperad eller inte? Ja, det svarar på sig själv genom att svara på frågan hur många av de politiska partierna i riksdagen eller Rosenbadhorhuset då. Hur många av dem adresserar egentligen de här frågorna i någon som helst utsträckning värd namnet? Svaret är enkelt och kort. Det gör inget parti, inte en enda riksdagsledamot. Och de som eventuellt gör ett försök, de åker därifrån. Fort. Så enkelt är det naturligtvis. Och så hoppar vi ut igen då och så hoppar vi ut tillbaka till det vi började igen i ingressen där och så hoppar vi till Kina och sen konstaterar vi då att ja, i Kina där är det väldigt dåligt väder och nu visste vi ju då från häromdagen att eh, svenska tidningar gick ut med att man höll på med vädermanipulation. Det beskyllde man ju ryssarna för att hålla på med och det var ju väldigt stora risker med det där och det regnade som tusan i över de här skogsbränderna då i Sibirien och det var ju väldigt dåligt. Men det visar sig att det regnar även i Kina. Och eh, i Kina finns det massor med dammar. Och just det här företaget vi prata om så sitter i regionstyrelserna i Kina, ABB, svarar för jättestora delar av de här dammarna. Också, och driften och energiförsörjningen som de här dammarna producerar. Så man ska säga så här att eh, Brustna dammar i Kina. Det finns inte så många av de här dammarna som ABB är inblandade i driften av. Där ABB inte har varit med och påverkat konstruktionerna om vi säger som så. Och sen kan man ju säga om det skulle gå att använda det här som påtryckningsmedel eller inte. Ifrån den positionen där bevisligen ABB befinner sig. Det kan man undra själv. Finns den djupa staten i Kina eller inte? Ja, efter ett par hundra års koloniverksamhet eller kolonialverksamhet där den finns befäst där kan vi säga. Och hur de än har rensat så har de aldrig lyckats rensa. För det är fortfarande så att det står på ABVs hemsida så sent som idag. Att de fortfarande sitter i regionstyrelserna. Och det är fortfarande så att herr Wallenberg han reser hit och dit där tämligen obehindrat. Och så enkelt är det med den saken. Och eh, det här har vi förmodligen inte sett det sista av. Det är naturligtvis så att man tar de här strategiska dammarna på tidig stadium. Börjar Kina konstra med till exempel de här rare earth elements, då så här jordartsmineralerna och metallerna, ja då kan vi vara helt säkra på att ligger det dammar ovanför någonstans så ja, de kan ju stänga de här gruvorna för export om de vill. De kan bli stängda på annat sätt också, precis som det hände i Ryssland med deras guldgruva. Och så är det. Så enkelt är det bara. Och eh, det är ju ganska uppenbart nu att eh, Mike Pompeo, han gör inga sådana här naiva misstag utan han trollar på hej vad det går. Han vet hur man ljuger, han vet hur man skäl och han, han, han vet hur man luras. Det är han jättebra på helt enkelt och han använder de färdigheterna ganska stor i ganska stor utsträckning. Han är rolig tycker vi i alla fall och eh, det blir lite underhållande. Och eh, han pratar ju om mycket dödliga dödligt beteende här va? och eh, det är klart att det här har kostat en del med corona Det ska man absolut inte förneka. Vi eh, kan väl konstatera då att eh, den här fröken Maxwell som eh, har eventuellt har pappan då, eller handlingar från tiden för Olof Palmes salig hädangång. Även hans syster då, som eh, håller på i, såhär, i, inom IT-verksamheten på jorden. Säga, men det är svårt att veta exakt vad det där är. Men hon i alla fall har gjort databaser åt FBI. Och redan där tycker man ju att det är jättekonstigt. Men vi ska inte bli förvånade om det här så att säga kokar tillbaka till varför Epstein ger bidrag till Handelshögskolan och Barbro Enbom, och som i sin tur har en syster, då, som också det är två systrar till faktiskt, som inte är alltför avlägset bekanta med det här. Alltså. Det ska vi inte alls underskatta risken för. Det är snarare så att det är ganska trovärdigt att det kommer hamna hen. Och i vilket fall som helst så finns ju den kopplingen och redan där kan man undra om om det nu inte kommer fram just det som skälper det i uppgifterna om Olof Palme så kommer det i alla fall komma fram andra uppgifter som skälper just den här relationen det är, när den kommer i dagens ljus. Alltså, det är alldeles tvärsäkert helt enkelt. Och eh, ja, vi kan väl säga så här då att eh, den här Charles Hambro och eh, och mutade ju även Heinrich Himmler. och eh, ja, Heinrich Himmler såg till att det var amerikanska telefonbolag. Det såg väl inte så bra ut om det var Ericsson där, med tanke på att Herr Wallenberg satt i massa kommittéer då, tillsammans med bröderna Dall och så vidare. Så för, ja, i mellankrig, under me mellankrigstiden. Alltså. Det är värt att poängtera en gång till. Alltså. Det här är alltså samma gäng hela tiden som går om och om igen. Alltså. Och det är naturligtvis jättesäkert att ingenting av det här har underrättelsetjänsterna i Ryssland, Kina och framförallt USA missat. De vet ju de här sakerna, givetvis. Och att de skulle hålla, om de nu ska riva det här, då kommer det här komma fram, det kommer ju behöva komma fram och därför kommer det komma fram, helt enkelt. Det är liksom det fundamentalt för den här strukturen som finns nu. Och som sagt, för svenskt vidkommande och så att säga, den skälska tillnyktringen i Sverige så kan man väl säga att det är nog rätt viktigt det här med Olof Palme. Det är viktigt med Dag Hammarskjöld, det är viktigt med Estonia och så vidare. Och det är ju inom ramen för samma strukturella verksamhet som har pågått. Så det måste bli så helt enkelt. Och ja, vi i Sverige har ju då en del andra konstigheter då naturligtvis. Och vi har en miljövänliga vindkraften som ägs av ett kinesiskt kärnkraftsföretag. Ja, vad ska man säga? Och ABB sitter i regionstyrelserna i Kina. Eller Investors folk då i alla fall. Men det kan man ju tycka är lite speciellt kanske. Och det vore ju trots allt det vore väl lättare för Wallmark och gänget att de så att säga adresserade det här på en nivå som ger gehör, på, eller har gehör, på en gång. Men det väljer man alltså inte göra, utan man väljer istället att mörka att den situationen ens föreligger. Och det kan man säga, det är ju inte så smickrande. Faktiskt, det är rätt så blekt kan man säga. Och... Eh, det är naturligtvis, man höjer tonläget i de här frågorna, man höjer och, och säger så här att nu lämnar ni Nord Stream projektet här. Annars så kommer ni drabbas av svårartade konsekvenser. Och eh, ja, det är teater såklart. Och Tyskland har ju nu redovisat att man siktar på att göra Kina till sin största exportmarknad. Och det innebär ju att behovet av så att säga både EU och NATO blir ju inte, så att säga, i vart fall inte större. Så. Och eh, det måste bli så för att, så att säga, USA måste dra ihop sig och om vi ska kalla det för att slicka såren vet jag inte, men ja, i alla fall strukturera om sig så pass att det inte bara är liksom en ren terrorverksamhet som bedrivs mot omvärlden i den amerikanska befolkningens namn. För så är det inte meningen att det ska vara, faktiskt. Det tycker ingen så att säga, någorlunda moraliskt orienterad människa i förhållande till verkligheten. Det är inte rimligt, helt enkelt. Det är helt orimligt och så kommer det naturligtvis inte att bli heller. Utan det kommer att ordna upp sig här. Det kommer att bli bra. För att så att säga beskriva det så är ju, då går ju Kinas attack eller Kinas ambassad i Stockholm, naturligtvis. Till attack mot utrikesminister Ann Lindgren, denna, denna eminenta stjärna som vi har. Alltså det är ju ett skärmtroll utan dess like. Och eh, man undrar ju nästan om inte det finns en tanke bakom den delen också. Det är väldigt svårt att se att det där är det bästa de kunde hitta på alltså. Det har vi inte riktigt, det tror vi inte på helt enkelt. Men hur som helst då. De... Eh, Påstår då att Ann gör falska påståenden om Hongkong och ska hålla fingrarna borta från Kinas interna angelägenheter. Det är alltså, framhåller Kinas ambassad i Stockholm. Och ja, återigen, senaste tidens svårigheter beror på att för ett fåtal svenskar lägger sig i Kinas inre angelägenheter på ett brutalt vis. Alltså. Eller på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, ska det vara då. Om man ska vara helt korrekt. Och ja, vad ska man säga? Det är ju inte, inte jätteotydligt det här nu alltså. Och det visar sig naturligtvis att det här förnyade supportavtalet med Förenade Arabemiraten kommer samtidigt då. Och så är det några granatgevär och så vidare då till USA. För att hålla skenet uppe att man håller på med någon så att säga, annan typ av verksamhet också. Inte bara håller på med ren så att säga, geopolitiskt strategisk gangsterverksamhet. Men hur som helst då har det gått så långt så gemen kräver då att, så att säga, man ska kalla de här vapenförsäljningarna som är inblandade då i Jemenkriget, man ska så att säga, klassa dem som krigsbrott. Och det är väl inte särskilt orimligt att man ska göra det, kan man tycka. Och om man då lägger till den så att säga, dimensionen att man faktiskt har medverkat till då att framställa situationens uppkomst då, då så att säga, för att kunna så att säga, dra nytta av det då, i ett vidare och längre perspektiv. Så Eller vidare och djupare perspektiv. Så då kan man väl säga så här att det, det är högst rimligt att man så att säga, får några straffrättsliga påföljder för den här typen av jävla dumheter och så att säga, ja, illasinnat beteende mot mänskligheten. Det har alltså kostat enorma kostnader i människoliv och lidande det här. Och, och omvärlden ja, säger det ju inte öppet, men man, du kan, man kan vara helt säker på att i ledande funktioner så finns det en enorm förståelse för, för vad Sverige egentligen har ställt till med. Och Det är samma sak här, då att i det svenska folkets namn har det här ställt till Så alltså det är Sveriges befolkning som har varit jävligt slapp i tanken. Och inte ställt sig upp och sagt ifrån att det här skiten accepterar inte vi, det här ska bort alltså. Utan vi har i godan ro satt oss framför Allsång på Skansen, Mello, eh, laga mat med Kurt Olsson och allt vad det är för någonting. Och det håller inte. Alltså. Det är inget politiskt engagemang som räcker till en demokrati värd namnet. Man kan inte ha en omedveten och oupplyst befolkning som inte vet vad fan de röstar på för någonting. Det duger inte. Det krävs ett engagemang helt enkelt. Och är det så till vidare då får man ju faktiskt finna sig. Då får man ha lite färre prylar helt enkelt. Som tar tid. Ting tar tid. Ja. För att kunna upprätthålla, annars hamnar vi i den här Eller, upprätthålla en rimlig samhällsfunktion och demokrati i demokrati då. Annars hamnar vi i den här situationen där vi har hamnat nu. Och det är ovillkorligt. Det är bara så. Folk måste höja sitt samhällsengagemang. Sen att de inte vill det, det, är en annan sak. De kommer tvingas. Det kommer att bli ett lidande så stort att det tvingar folk till ett större samhällsengagemang. Varken mer eller mindre. Man kan göra det fri, välja att göra det frivilligt när man förstår det. Eller också kommer man att bli tvingad till det senare. Det är bara så. Och ingenting annat. Och naturligtvis, det här bygger mycket på att man skriver historien om hur där, tingens ordning har varit. Alltså kan man styra historieskrivningen då kan man ju styra hur vår nutidsbeskrivning ser ut och så kan man då därifrån styra framtiden också. Och Det här som vi håller på med det är ju till stora delar historiska beskrivningar av hur utveckling och händelseförlopp har gått till över tid och olika intressens ageranden inom ramen för olika frågor. Det är ju vad det är. Och så har vi ju sagt då att i något enstaka tillfälle då, i alla fall att det handlar ju till exempel om då Stockholmsbyråkratin från stormaktstiden, Axel Oxenstierna. Och det handlar om slavhandel med Oxenstierna Stierna och, och De och Det handlar om Stockholmsskolan, nationalekonomin och hur den har styrt och att man ger Nobelpris då just från Sverige för att det ska vara extra trovärdigt för resten av världen vad det här är för någonting och de här systemen. Då. Och sen har vi då Ja, en psykologisk diagnos på befolkningen i stort, alltså syndrom Man älskar sina slavdrivare helt enkelt och tycker att det är jätteroligt med dem. Och eh, ja, det är naturligtvis viktigt då att konstatera att eh, det går ju faktiskt ännu längre bak och det har vi väl vid ett otal tillfällen också. Att, som till exempel den fornnordiska mytologin, det är ju som en handbok i hur man utövar makt över befolkningar. Så. Och de andra religionerna är det i en eller annan utsträckning också. Så det är egentligen inte sådär jättemycket att säga i den delen. Utan när man nu konstaterar då att den här historien om vikingarna enligt en nyfunnen ja, alltså arkeologisk upptäckt i Norge då. Så konstaterar man att det, nu kommer man nog få revidera historien högst avsevärt. Och det har väl vi så att säga, antytt rätt länge. att Vi, vi är nog mer inne på att det, vi nog mer brukar ju säga det här från stormaktstiden, minst. då. Men vi är nog rätt mycket inne på att det här går nog åtminstone bak till, till vikingatiden. Och det här det var ju trots allt så att om nu den här sultanen då är nere i, i Konstantinopel. Om man hade en livvakt då, så de var sju stycken med sablar och vapen. då, då. Ja, Och han hade penna, liksom. Och de var där i... Ja, hur länge som helst och lyckades inte lära sig det ord turkiska. Flera hundra år var de där. Va? Det var ju en märklig historia. Och det var ju jättekonstigt det där. Och eh, ja, som en händelse så såg det Karl XII det är just dit också. Men ja, det kan vi lämna här just nu. Men... Hur som helst, det är så att säga, den ena biten, eller en bit då kan vi säga i det här. En vidare bit är ju det här som händer då i USA där det här är jättehårt kopplat, det här Och Som vi talade om i början, där kommer ju Maxwell och de här in då naturligtvis. Och amerikanska underrättelsetjänsterna då, också CIA och VIA-familjen Dall och så vidare. Och det går ju ända bak då till 20-30-talet och sådär, minst igen. Och då har man då kommit på att de här ja, undersökningarna som har varit, Mullerundersökningen, exempel Crossfire Hurricane och det här. De är ju tillkomna på så att säga, en icke-rättslig korrekt grund. Då. Och nu måste man ställa frågor till alla de här ansvariga. Hur kommer det så att det är ändå uppenbart att det inte fanns någon rättslig grund? Det är ju så här säga klarlagt och ändå valde man att göra. Varför valde man att göra så och på vilka grunder gjorde man det valet? Helt enkelt. De frågorna måste ställas och de frågorna måste få sitt svar. Och det kommer ju så då senaten och senatens utredning, den som Lindsey Graham håller i, den kommer att ge svar på de frågorna. Och det kommer naturligtvis ytterligare göra gällande då att hela Obama-administrationen att faktiskt veta vad de håller på med. Och det här har alltså varit för att skydda och täcka för den verksamhet som underrättelsetjänsterna håller på med. Och det är till exempel sånt som narkotikahandel i Afghanistan och så vidare. Det som Sergej Lavrov säger att om det verkligen är sant det här nu, vi måste i alla fall utreda och ta, ta reda på om det är så. Och sen måste ju de som har hållit på med det här, de måste de lagföras för det. Helt enkelt. Problemet för oss i Sverige här är alltså att vi har inget rättssystem värt namnet. Trots att Peter Altin och Svin-Erik Alhem då ja, sitter och säger att det här är risk att det urholkar förtroendet för rättssystemet. Och Det är inte så att de inte vet att ingen jävel snart tror på dem. Alltså det är ju ja, det är gamla farmor och, och katten som tror på dem fortfarande. Men det börjar bli väldigt dåligt med folk som inte ser dem för vad de är helt enkelt. Och... Eh, Naturligtvis. Mike Pompeo, han är rätt säker på sig själv. Får man nog ge honom i alla fall. Om man nu ska se det som en tillgång. Men hur som helst så han ställer upp på bilder med Xi Jinping. Och eh, det är glada skrattbilder och så vidare. Och eh, naturligtvis ser det lite lustigt ut när man har handelskrig och man pratar om att det är risk att det ska bli kärnvapenkrig länderna emellan och så vidare. Men för de som så att säga, läser det kontextuella budskapet som kommer hela tiden, det flödar ju med det här. Alltså. Då är det ju inte så märkligt att de håller på just som de gör. Va? Det är av det skälet att det är, man måste så att säga, ja, stärka förtroendet på båda hållen. De, de som tycker att han är dum i huvudet får tycka att han är ännu mer dum i huvudet. Och de andra som ser vad han gör, de förstår ännu mer att han gör vad han gör, för han måste göra vad han gör. då. Så. Och eh, ja, vi har egentligen svårt att tro det här med svenska politiker. När det är så här uppenbart att de har så lite skam i kroppen. Men det var ju en gång så att det raljerades kraftigt med säga, vår politiska adel. Och eh, ja, det har skrivits både av Karl Järad och Torgny Segerstedt och så vidare hur mycket som helst om hur rutten och korrumperad den politiska adeln är faktiskt där och det är. Vilhelm Moberg och så vidare. och Det är ju alltså inga nyheter på något sätt. och Det här med bättre förr, det, det var uppenbarligen inget bättre förr. Men det syns mera nu helt enkelt eftersom informationsrörlighetsriktningen har förändrats. Den, för den var ju rent vertikal på 20-, 30-, 40-talet. så och, men när så att säga, internet kom in i bilden så började ju, så att säga, en bredare massa kunna kommunicera med varandra. Och det var ju inte möjligt, precis, masskommunikation var inte möjligt på, i horisontalledet tidigare. På det sätt som det är idag. Och det gör ju att allt det här spricker. Vi kommer ju hela tiden att se de så att säga, omgivande perspektiven så snabbt att det inte längre är möjligt att dölja de syften som man har bakom olika åtgärder. Det är den stora skillnaden då. då. Och eh, naturligtvis, det kommer ett jävla massa tramskäbbel då och eh, det vi får inte låta euron krascha, säger då de här eurofanatikerna och EU fanatikerna. Och EU är ju alltså ett gammalt CIA-projekt och CIA i sin tur är ju någonting som är skapat av i princip då familjen Dall eller bröderna Dall och de är inte direkt opåverkade av Investor. eller var inte det då. Och att EU då så att säga är i princip ett investor Det är väl ett understatement helt enkelt. Och som sagt den sämsta dagen i herr Wallenbergs liv, yrkesverksamma liv var det visst. Det var när det var Brexit då. Och då kommer vi tillbaka till Expressens artikel med Altin och Svin-Erik. Då kommer då GP som är i samma koncern alldeles efter och skriver att mäktiga män fruktar svaren från Epsteins partner. Det är alltså Ghislaine Maxwell. Och... Att man går ut med den, vi lanserade den här teorin lite i olika debattforum. Så där, att, eller vi sa att det är jävligt märkligt, att det är samma gubbar och det är samma, de kan ju inte ha missat allt det här. Och det här huset då på eh, Sveavägen då, det valdes av en enda anledning, då, eller en stor anledning i alla fall. Det var att det fanns mycket så att säga, lundörrar och skit och hemliga gångar och sånt som i Erik systemet som i förbindelse med andra fastigheter. Det finns en myriad med sånt här i Stockholm. Folk skulle inte tro om man såg det ens. Alltså. Och det står till och med på Wikipedia, om ni slår upp Tulehuset, då, att det här valdes då som central för, det man kallar för motståndsrörelsen, men det var alltså Stay Behind det handlade om. Och eh, den här dekorima han kan alltså kopplas till Stay Behind-rörelsen. Och eh, att eh, då... Stig Engström skulle kunna vara en, så att säga, time manager i det här, så att säga, och mäta ut när Olof Palme rör sig längs Sveavägen och passerar förbi Skandiatulehuset då. Det är, och dessutom hamnar han precis nere där vid den tidpunkten då, när det här sker. Det är väl en inte helt orimlig tanke, om vi säger som så. Men det är naturligtvis också så att det kommer ju att visa sig helt säkert. Som jag har sagt hela tiden. De här grejerna som hände sen med det här huset är naturligtvis när Man säljer alltså Skandia till Old Mutual. Ett sydafrikanskt bolag som sagt dit vi säljer Gripenplan och så vidare. Och Stefan Löfven pysslar med mutor i form av daghem och bla, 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 bla. Och så vidare. Och det kommer att bli rättegångar om de där sakerna också. Och det kommer med all säkerhet att bli fler rättegångar när allt det här kommer upp. Vad som har förevarit. Och många av de här människorna lever ju idag. Och hur då den här kärringen Mattsson på GP vet att mäktiga män fruktar svaren. Ja, då undrar ju vänner Vårding vilka mäktiga män är hon menar? Och vad skulle det kunna vara för svar? Det är väl inte, alltså att mäktiga män har sprungit runt och knullat småbarn. Det är nog inget så där våldsamt allvarligt i de här sammanhangen, för det kommer bli. Nej, det här är större än så helt enkelt. Därför att de här, så att säga, ja, pedofiltramshistorierna och det här, det är ju ren hållhaksbusiness alltså. Det är ju det som är grunden för det. Det är, inte, det är inte så att Epstein börjar med de här de börjar inte med de här grejerna för att tillfredsställa pedofiler. Det är inte därför underrättelsetjänsterna finns i bakgrunden. Det är ju för att ha håll, hållhakar och kunna pressa. Ja, och, och då, är, då är liksom politiken redan där. Det är politik det här och ingenting annat. Och det är alltså inte alls orimligt att tro att Robert Maxwell har ja, skickat vidare innan han gick av dagar. Eller i alla fall sagt till var han har de handlingarna någonstans. Ska jag säga. De är naturligtvis inte med honom. De, de var säkrade redan. De är inte dumma i huvudet, inga ägg och de vet hur man ska göra. Sånt här. De, de försäkrar sig hela tiden. Så. Och eh, det är väl det. Det kommer att gå tillbaka till Hambrobanken. Charles Hambro satt alltså i under andra världskriget och han finansierade Robert Maxwell. Och eh, ja. Det är väl inte så där någon sådär jättekul grej att vänta på för svenska folket. Men som sagt, det måste till det lidande som måste till. Det går inte annars. Och eh, ja, det kommer naturligtvis fram då ännu mera pedofilgrejer och det är ju tra en tragik utan dess like naturligtvis att det här har fått förekomma. Men att ha har fått förekomma, för det är vad som det har fått göra, det beror ju naturligtvis på att Ja, underrättelsetjänster har ju varit medvetna om det här och man har använt det här i olika syften i olika sammanhang. Det är ju inte mer än så. Det här är en smutsig business och eh, om nu ja, underrättelsetjänster supportar och lånar sig till att understödja den här typen av verksamhet. Ja, då kommer det här tillbaka till det vi har sagt flera gånger. Själva existensbehovet av de här underrättelsetjänsterna, vad är det egentligen? Vad ska de pyssla med för någonting och vad de pysslat med framför allt för någonting? Det är väl inte så här jätteotydligt kanske och det blir inte mindre ja, tydligt med tiden då, kan man säga. Och eh, Tyskland har inte bara pedofilhärvor utan de har en utrikespolitik fortfarande då Och de säger naturligtvis att eh, europeisk energipolitik måste var gjord i Europa den ska inte vara gjord i Washington. Och där så att säga spelar man då upp för att man kommer att ta avstånd ifrån USA, precis som vi har sagt att det skulle bli. Och eh, så kommer det att bli. Vi kan ju bara konstatera då att Twitter har naturligtvis blivit hackat och eh, den här hackningen använder man då med hackade kontona till att hålla på med Bitcoin insamlingar eller så. Och eh, ja, det innebar ju i sin tur naturligtvis att eh, Twitters vd eller så att säga, ledning blev inkallad till senaten som då blev så mycket oroliga för hur information hanteras på det här företaget och så vidare. Och eh, man kan väl säga att det låter som att Twitter har varit uppkäftiga och sen har så att säga. någon arrangerat en hackning och sen kommer då de här framställningarna från senaten. Och nu kommer det att bli krav på Twitter. Om de ska ha hand om information överhuvudtaget så lär de få se till att skydda medborgarna som har konton på Twitter då. Det tror det var den oundvikliga delen i det här. När vi kommer till Recep Tayyip Erdogan så kan man väl säga så här att han tänker då eh, ja, göra moské av ett museum då. Och eh, ja, vad ska man säga? Det är, väl, eh, det, är, det är väl som det är. Han har väl förstått då, och det har vi sagt i åratal också, att den här freden i Rosan 1923. Det var väl kanske inte sådär jävla lyckat då i alla lägen. Utan det var väl lite dumt och det blev lite fel. Och sen lyckades man ju göra då, Keeman att Mustafa till, ja lika stort nationalhelgon som Mannerheim i Finland och som fick massor med medaljer av Adolf Hitler. Ja, och där har ju så att säga folksjälarna vandrat lite snett i förhållande till den verklighet som var då. Atatürk kan, kan ju möjligen haft den situationen att han inte hade så där otroligt många val när han skulle sekularisera Turkiet. Och, men att man redan då hade så att säga Atlantpakten för sinnet, det ska vi nog inte heller utesluta riktigt. Därför slutmålet för den djupa staten har ju hela tiden varit att komma åt de ryska naturresurserna i en tillräcklig omfattning. Och... Den här, och vi sa ju det här då, att den här rebussen då, när eh, 1934. <hör> vi, vi kan nog också slut, eller säga, gå med lite på att eh, Atatürk eh, gjorde ju om det här då till ett museum istället för eh, att det var en moské då. då och eh, ja, det är väl inte sådär. Eh, Ja, det är alla undertecknade undertecknande order som för, ja, förvandlar det här historiska museet till ett museum. Då för att, i, I någon form av sekulariseringsgrej. Då då. Men då hade, ju, så att säga, då hade ju redan man startat Saudi och Då fanns det sekterism redan implementerat i islam. Sen då ja, ungefär 10-12 år tillbaka i tiden. Och ja, det är väl inte sådär jätteotroligt att han stod inför en massa otrevliga val. Han gjorde så gott han kunde. Men, och, och sen kommer vi tillbaka då till det här med ja, mordet då, eller folkmordet, armeniska folkmordet. Det är också en sån historia som inte har så att säga, fått den historiska beskrivning det egentligen förtjänar. Det var liksom inte så att det var en ondsint jävel och så vidare. Ja, på grund av några två olika böcker så bråkar man med varandra eller whatever. Det, var så, det har aldrig varit så det är. Utan det finns alltid de här bakomliggande krafterna. Det var så är det i Serbien eller rest-jugoslavien. Det är det fortfarande. Alltså. Det är samma aktörer som instigerar och skapar de här konflikterna hela tiden. Det är aldrig på något annat vis. Alltså. Och eh, man kunde se då, 34, när, när, ja, för och efter också, kunde man se att det här, så att säga, sekulariseringshistorien ägde runt parallellt då i Sovjetunionen. Och vem som, vilka som låg bakom så att säga, den här Sovjetunionen och den ryska revolutionen, det vet vi också. Så det är heller ingen konstig historia på det viset. Men det gick alltså inte att göra för öppet. Och, för det hade liksom, då hade det gått på patrull, allt det här. Det hade inte fungerat. och <hör> Men hur som helst, så det, det, det här kommer att leda vidare till, det är ju då så att säga, ett enande, som vi sa tidigare, att det kommer ett enande av islam i en tillräcklig omfattning för att kunna påverka det, styra hela kakan istället. Och den, det är det fördelen med islam i det här läget är ju att den är, så att säga, den är ju ganska hårt styrande för, män, alltså så att säga för det mänskliga psyket och mannens psyke speciellt kanske. Även om det kan ta sig förtryckande uttryck på kvinnor. Men det kan säkert finnas en poäng med det just nu när hela skiten ska riktas om. Och det är ju det som händer då så att säga i Saudiarabien. När man tar bort kärnan för hela den sunni extremismen. Och, och man säger att det, det får inte gå för fort och så vidare för då får man dra till för då kommer ju folk att ha några oro där annars. Så det här måste så här återigen spelas i takt med att omvärldsperspektiven eller de parallella perspektiven spelar ut sina förändringar. Så det är så att säga både ja, parallellt och sekventiellt. Jag tror jag har sagt det några gånger nu faktiskt men ändå. Jag säger det igen helt enkelt. <hör> ja, och eh, vad ska man säga? Vi kommer ju vidare då, så att det håller på att bli så här, det, det fattar ju den djupa staten såklart. Alltså, de är inte idioter på det sättet i alla fall. De är inte riktigt på samma nivå som befolkningen i allmänhet. Va? Så det är klart att strategerna begriper det här. Och följdriktigt så uppstår ju då konflikter nu i de här zonerna där man har, så att säga, hållit på med den här polariseringen och instigerat i konfliktbildning. Det, det är ju inte så konstigt då att det till exempel i Azerbaijan och Armenien, där det, det spårar ju direkt nu, då, då. såklart. Ja, och, och det är, det är så att säga den djupa statens försvar för att så att säga dra bort fokus från kärnpunkter och kärnfunktioner i det här. Alltså går rötan igenom taket, så att säga då börjar det regna in. Punkt slut. Alltså. Och det, det är ju inte bra om Ghislaine Maxwell kommer med papper som mäktiga män är väldigt rädda för och visa att man har varit inblandad i mord på statschefer och annat. Att det skulle ju vara en tråkig historia, milt uttryckt. Ja, och, och vem vet liksom. Det, ja, det, det, det fanns tid, tidigare även då... Ja, nu sa vi Hammarskjöld, men visst. Absolut. Det är väl inte omöjligt att MI6 hade en aning om vad som hände där också. Det var ju vissling då nere i Afrika och men det saknades minsann inte engelska underrättelsetjänster i Afrika vid den här tiden heller. Det är helt säkert faktiskt. Och de gjorde naturligtvis utredningar på det här och de redovisade aldrig vad de kom fram till. Så att det blir stökigt nu i Bulgarien och Serbien, det har sin helt naturliga förklaring. Precis som att det blir då stökigt då i Azerbajdzjan och med Armenien. Det är samma, samma, samma hela tiden och ingenting annat. Och eh, det blir lite halvlöjligt då också emellan Några komiska grejer dyker upp såklart och en komisk grej är till exempel att man ja, kommer på att det är sådana här ammunitionsfartyg um, som ligger i England då, då. Och ligger innanför de här barriärerna då som håller havet ute då. Skulle innebära att om de det detonerade och de ligger andra världskriget där, så skulle det bli en tsunami då, som skulle skapa en enorm ödeläggelse. Och det här är ungefär som när Sven Erik Alham går ut och säger så här att nu får inte tullen stoppa bilar med fyra personer i. För de har, det, det, liksom, det går inte med säkerheten alltså. Det är för många. Får vi får inte stoppa dem överhuvudtaget och kolla dem. Det, vill säga, det är ju bara att tala om att är i fyra i bilen kan ni köra in hur mycket vapen som helst. Det är vad han säger. Och det vet ju han också, han är inte dum i huvudet. Det är klart han fattar det. Liksom. Det är en uppmaning. Kör in vapen. Det är vad han säger. Ja. Samma sak med det här naturligtvis. Jag menar, det är ju klart att om inte då så att säga, ja, folk har begripet det innan så kommer de i alla fall uppenbarligen kunna begripa det. Att om man då smäller någonting i vattnet och sen rullar vågen in och så kommer det in och resa sig ja, när det blir grundare. Såklart. Alltså till exempel om man tog, tar de här Arctic sea laddningarna och smäller dem vid tröskeln då. Vid en, alltså så säga, ner mot engelska kanalen där, där så att säga land, det blir landstigning och så blir det blir en enorm jävla vattenmassa. Då är ju London borta på nolltid till exempel. Och, och det var väl någonting som vi, ja vi uteslöt i vart fall inte att det skulle kunna hända vid OS 2012 där i London. Men det gjorde ju inte det, det var ju tråkigt. Men vi flaggade för ordentligt så vi får hoppas att det hade effekt om det var så då. Och eh, det är väl inte sådär jättekonstigt då att när man som sommarpratare tar man in då Kjell A. Nordström då. Och eh, idag från Handelshögskolan också naturligtvis då dit Epstein ger, ger bidrag. då Och det är med ja, Barbro Enbom och det här. Just därifrån alltså. Ja men och han har nu en sommarprat idag där han pratar om att eh, pengar är en påhittad fantasivara. Det är så förvånande faktiskt att det kommer nu. Och han säger det här är ingen berätta för. Nej du! Men vi vet att det finns åtminstone en blogg och en hel del annat som säger att det har visst visst folk beskrivit i detalj hur länge som helst, alltså decennier. Helt bombis. Så han är lite ute och cyklar där, men det som är lite komiskt med honom då det är väl att han, så att säga, ska jag ska prata om lycka och såna här grejer också, vi kan säga så här, det här är ingen själslig gigant. Då. Det är jättesäkert så han tycker att... Ja, han säger ju då att framgångssagan det här det bygger då på kapitalismen och så att säga, egennyttan är drivkraften. Och det kan man ju säga så här, att de, att de primitiva drivkrafterna ligger i botten för människan. Det är ju därför de är primitiva i grunden. Alltså. Ja, prim liksom. Ja, och, men det är ju inte samma sak som att det är de drivkrafter som är bäst lämpade att bygga ett samhälle på. Jag menar att de kan vara drivande för individen, det må väl vara hänt i någon mån. Men det är också så att individen måste förr eller senare ta steget ifrån att vilja ha allting själv. Till att förstå att vad som är rimligt ur ett större och längre perspektiv för mänskligheten. Men där är Kjell A liksom. Han, är, ja, han kunde vara med i den här Pistvakt eller vad det heter. Han är ungefär det stuket på den där. Liksom. Ja, det är genial som alltid. Det är det enda vi har att säga om honom. Alltså det, hej och Och eh, när det gäller coronan då. Tillbaka till den då som ska skyla för den här skiten som man försöker nu sopa igen på alla möjliga konstiga sätt istället, för det kommer inte gå med Corona helt enkelt. Då visar det visar sig då att man har fipplat lite med statistiken på sina håll och i Florida har man fipplat ordentligt och där är det ändå rätt så rejält missvisande. Det ja, talas om siffror upp till 90 fel då och som sagt vi känner fortfarande inte till om någon har dött av corona. Att folk har dött med corona, det har vi sett på massa håll. Men nu visar det sig också att de här testerna saknar den här infektionen i organen. Så det är ju lite sådär halvbärst Ur ett trovärdighetsperspektiv kanske. Vi skulle vilja påstå att det är värt att lyssna igenom Trey Audis snack med Lindsey Graham på Trey Audis podcast. Det är inte bara ett välgörande språkbruk. Det är så att säga ganska tänkvärt för att få ett begrepp om hur man tänker i de här sammanhangen. Det är väldigt bra om fler ägnar sig åt att tänka efter nu och förstår att det är inte rimligt det här med att ABB eller rättare sagt Investor då, sitter i regionledningar i Kina samtidigt som svenska politiker gapar och skriker om restriktioner mot Kina. Det ser helt enkelt inte ett dugg seriöst ut. Och det är pinsamt att det ens kan föregå och det säger tyvärr en hel del om var den svenska befolkningen befinner sig i sitt medvetna medvetande. De har kort sagt inte så stor koll, helt enkelt. Bra är då när man följer den här typen av informationsuppläsningar, eller vad vi ska kalla det för. Små videoklipp som inte är så små, kan vi väl säga också. Och eh, Det är roligt att ni tycker att de ska vara längre och längre, men det är... Det blir längre ibland, så alltså det blir det sådär Men det är, ja, mellan onsdag och fredag så är det ju inte så lång tid. så även ja, Händer det något dramatiskt så visst kan det bli långt på fredagar också. Men ni ska i alla fall ha ett väldigt stort tack för det jobb ni gör när ni bidrar på Swish och ni bidrar på Patreon. Ni delar det här till vänner och bekanta. Ni talar om för vänner och bekanta att de ska Prenumerera på Youtube-kanalen, de ska följa karlnorberg.se där alla de här artiklarna finns uppstaplade i kronologisk ordning. Har man lite svårt att komma ihåg saker eller vad det var någonting man undrar över, då tar man det ett ord, bara ett nyckelord i de sammanhangen, sätter det i sökrutan så kommer det upp en hel räcka med artiklar om det här ordet då till exempel. Och man kan lätt få en bra bild av tillvaron och verkligheten då. Om man följer de här enkla kanalerna på det sättet. Och ja, med det så får vi väl önska härskapet en trevlig helg och hoppas att ni inte får det för varmt.